Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det här är inte vilken vlogg som helst, utan det här är uppstarten av årets julvlogg. Alltså, hur kul? Jag trodde ju inte att jag skulle vlogga min jul i år, med tanke på att jag har mått som jag har gjort nu på senaste. Helt ärligt så har jag mått så pass dåligt att jag typ för första gången har känt att jag vill hoppa över julen. Och det har typ varit extra jobbigt att jag har mått så dåligt kring jul. För att jul har alltid varit något jag har sett fram emot, något jag har längtat efter, något jag alltid har älskat. Men nu när jag har mått lite dåligt så har det typ känts som en jobbig grej snarare. Jag vet inte. Men jag har helt ärligt mått så jävla mycket bättre sedan jag postade den där videon. Och det är ju bara på grund av er. Så tack som fan för allt ni har skrivit. Jag har läst exakt allting. Och det har verkligen hjälpt mig mer än vad ni tror. Så tack snälla. Till något annat. Ser ni min nya vloggkamera? Alltså vad tycker ni? Ser ni vilken vidvinkel? Alltså, oj vad långa fingrar jag fick. Jag hoppas det ser bra ut i alla fall. Hur som helst, idag är det söndag den 22 december, så det är inte riktigt jul än. Men idag är dagen mamma och pappa hämtar hem mig. Så att det här blir ändå lite startskottet på det här julfirandet och den här julen. För er som inte vet så, jag bor inte här i Stockholm från grunden. Jag är född och uppvuxen i Gävle. Jag har all min familj och släkt i Gävle, så det är också där jag firar jul. Så min mamma och pappa är så snälla och kommer att hämta mig med bilen från Stockholm. De tar bilen från Gävle hit till Stockholm, plockar upp mig och sen kör hem mig till Gävle helt enkelt. Och det är jävligt tur det, för jag har väldigt mycket grejer som ska med. Så det hade varit lite svårt för mig att sätta mig på tåget. Jag ska visa vad jag menar. Ja, här ser ni allt som jag ska ta med hem till Gävle. Jag vet inte riktigt hur det blev så här mycket, men det blev det. Först och främst min egna packning. Med liksom kläder, smink, hudvård, sånt som jag behöver. Här har jag packat ett par läderboots och en klänning. Det här är min outfit till juldagen, då ska jag nämligen ut i Gävle. Sen har jag också packat med mig träningskläder, tro det eller ej. Och träningsolurar. För att, ja men jag har faktiskt kommit igång med träningen nu. Jag tränar med PT annars, men han kunde jag ju tyvärr inte ta med hem, va? Nej men jag vill gärna få in i alla fall ett eget pass, även om det är jul och så. Bara för att, ja men, jag mår väldigt bra av att träna just nu. Och sen lite hudvård och smink som sagt, en annan outfit till uppesittarkvällen. Det här ska jag ha på julafton. Ja men locktång, skitsamma. Sen här är julklappen jag har köpt till min bror William. Han har nämligen blivit väldigt intresserad av Formula 1 och jag vet inte, snabba bilar. Så han ska få lite Ferrari-plagg. Och det här kommer ju redan ganska snyggt paketerat, så att jag tänker att jag ger det till han som det är. Sen här är pappas julklapp. Jag har köpt en dunjacka till honom. Och här, mamma önskar sig någon så här skittråkig cardigan från MQ, så den jag har köpt. Men sen köpte jag också, jag ville köpa något mer, så då köpte jag en lite roligare klänning från Adore. Och den här är så fin, så om hon inte vill ha den, då tänker jag, då tar jag den. Hur smart? Så den här stänger jag nu innan mamma och pappa kommer. Jag tänker också att jag ska passa på att ta hem det här flaket med dryck. För att jag kommer inte dricka upp det själv. Och jag tror att det kommer gå åt mer hemma. Så det här är någon dryck från Lohilo. Ännu mer dryck, det här är från märket Norr. Sen det här, alltså det här är så kul. Janni skrev till mig på Instagram och frågade om jag ville ha lite plagg från deras klädmärke. Och jag sa självklart ja, men alltså jag fick så mycket. Alltså det ligger mer kartonger här under. Så jag tänkte helt enkelt att jag skulle ta med det här hem till Gävle. Och sen typ öppna det tillsammans med min bror. För att han är också värsta fanet av Jon och Janni och deras klädmärke. Så förhoppningsvis har de skickat något som är typ unisex, så kanske William också kan få någonting. Om inte så tar jag allting själv, men jag tänker att vi öppnar tillsammans med William i alla fall. Och här bakom har jag två sets från Stronger. Jag gjorde ett samarbete med dem på Instastory och de här två setsen var lite för små för mig. Så jag tänker att jag ska ge det till, ja men typ kanske någon av mina kusiner eller någon.
Det är ju bättre att någon annan får dem och kan använda dem än att de bara ligger och skräpar liksom. De är så fina. Det här är så random. Alltså jag ska passa på att göra av mig med lite galgar. För att jag har fått en släng av OCD. Så att jag vill att alla galgar jag har i hela huset ska vara samma. Så att jag har köpt mer av dem jag har mest av. Och sen ska jag göra mig av med de andra. Sen här är också bara två ljusstakar jag inte vill ha längre. Och två pack med lösögonfransar som jag inte kommer få användning av. Eftersom jag har fransförlängning, så de ska någon annan i släkten få. Och sen den här julkalendern fick jag av Glossybox. Den här har ni säkert sett förut. Och jag har inte öppnat en enda lucka för att jag glömde till bort att jag hade den här hemma. Och jag vet att någon annan kommer bli gladare för den här. Så att jag tänker att den här kan också någon i släkten få. Och till sist, det här är en liten skämtgrej. Här ser ni en sneak peek. Som jag tänkte ge till min familj på julafton. Så att det här får ni se då. Till något annat, så här ser min soffa ut at the moment. Den har varit på kemtvätt. Så jag tänker att jag kan faktiskt utnyttja att mamma och pappa faktiskt kommer hit. Och så kan de kanske hjälpa mig att klä på den igen. Okej, jag måste visa er en sak. Alltså har ni sett något sjukare? Ni kanske minns att jag gjorde en video där jag testade Bubbies. Och själva företaget Bubbies såg den videon, gillade den videon och skickade hem en jävla massa Bubbies till mig. Ingen blev ju såklart gladare än jag, men jag kommer inte kunna äta upp alla de här själv. Eller kan, men kanske inte så hälsosamt. Så att vi ska ta med lite av det här till Gävle. Så får jag hjälpa pappa att käka. Så nu vet ni helt enkelt lite vad som händer. Så det jag ska göra nu är bara att vänta in mamma och pappa. Och sen ska vi som sagt packa in allt det här jag precis visade i bilen. Fixa lite här i lägenheten som typ soffan. Och det är lite andra grejer jag också behöver hjälp med. Så vi väntar in mor och far. Hey. Merry Christmas. Jag har en vinkel för dig i kameran nu. Nej, sluta. Ja, här sitter du. Mm. Tagit fika-paus. Fika. Viktigt när man jobbar hårt. Som sagt, det gäller att sätta dem i arbete när de väl är här. Så nu håller pappa på att hjälpa mig här och impregnera min köksbänkskiva. Duktig du är. Tack. Det är det bästa dagen i livet. Ja, lite så. Snacka om julafton. Jag har aldrig känt mig så lycklig i hela mitt liv. Och så har han även fått tag i hem de här glassarna som vi testade till den här julvideon. Men pappa, det här är fan min glass. Mm. Oh my god, hur många är det? Ja, alltså det här är ju, det här måste vara kanske 200 stycken. Ja, några vill jag behålla själv. Vill du? Men ja. Och nu medans pappa tar för sig glass så ska jag och mamma gå till miljörummet och slänga sopor. Tjoho. Jag har en hel del kartonger och sånt efter all julshopping så att säga. Teamwork. Den här blir ju rolig. Alltså mamma, den här får du plats i. Kan du inte hoppa i? Snälla. Mamma, snälla. Men, Här. Alltså hur fin är inte lobbyn i mitt lägenhetshus? Hur mår vi? Okej, we made it och bilen rullar nu mot Gävle. Och vi har fullt med packning i bagageluckan och även fullt med packning här. Men nu kör vi. Gävle. Hallå. Home sweet home. Det tog dock sin lilla tid att ta sig hit. Klockan har hunnit blivit 9. Och vi är helt slut. Och vi har knappt hunnit käka. Så att vi har ingen energi kvar. Så att nu tänkte jag att jag
lägger på här. Vi ska käka. Jag ska få äta mammas hemlagade mat äntligen. Och sen så tänker jag att vi fortsätter den här julvloggen imorgon helt enkelt. För imorgon är det uppesittarkväll och det är typ det mysigaste jag vet. Och imorgon kommer också min bror William hem. Och hans flickvän faktiskt. Jag vet inte hur det hände, men det hände. Min bror har skaffat partner. Och det är vi alla väldigt glada för. Men så att ni vet att det kommer vara en till tjej som kommer synas här i vloggarna som ni kanske inte riktigt känner igen. Men det är min brors flickvän. Så ni vet det. Men vi hörs imorgon helt enkelt. God morgon. Idag är det... Ska vi se, igår var det söndag så idag borde det då vara måndag. Det är måndag den 23 december. Klockan är 10 på morgonen och jag är på väg in till stan. För att jag behöver köpa nya minneskort. Jag har nämligen märkt att filerna på den här nya kameran blir väldigt, väldigt stora. Så minneskorten jag tog med mig hit räcker inte helt enkelt. Så att jag behöver köpa nya för att kunna fortsätta filma den här härliga julvloggen. Sen skulle jag också behöva köpa ett extra kamerabatteri. För det är också något jag märker på den här fantastiska nya kameran. Att batteritiden är fucking sämst. Alltså jag kan filma typ 30 min innan batteriet är slut. Och det är ju inte så mycket när man ska göra, när man ska vlogga under flera dagar så här. Jävligt nice att vara ute och köra igen. Jag kör ju aldrig numera. Eftersom jag inte har bil i Stockholm. Så jag passar alltid på att köra lite grann när jag är hemma i Gävle. Här är Gävlebocken förresten. Ser ni? Sötis. Jag känner mig lite ovan dock att köra. Det känns ju ändå som att körningen är en färskvara. Alltså underhåller man den inte så känns det nog lätt ovant. Men jag har inte kört på någon än. Nu ska jag parkera också. Det här blir intressant. Alltså ni vet att jag kuggade ju ja, 5 gånger. Men det var inte det jag skulle komma till. Jag kuggade ju för att jag typ inte kunde, fick parkera. Och jag kunde inte backa runt hörn. Men det är någonting jag ska säga. Jag har fan aldrig backat runt ett hörn sedan jag tog det där jävla körkortet. Så att jag fattar inte varför det är så jävla viktigt. Skitsamma, jag står här. Jag menar lite papper om det. Det är inte så mycket plats. Nej, det går. Det blir 1850 kronor. Yes. Tack snälla, detsamma. Sådär, då har jag köpt allt jag behöver för att fullfölja den här julvloggen. Köpte bland annat 228 gig minneskort. Så nu borde jag fan kunna filma ända till nästa jul. Utan att minneskortet blir fullt, tycker man ju. Och nu är vi nära bocken, hörni. Jag fick också tag i extra batteri och extra laddare och något mer, jag vet inte. Jag är kittad i alla fall. Okej, jag är hemma nu, även pappa Jonas. Så vi tänkte ta tillfället i akt nu när vi är under samma tak att spela in en video, en julvideo. Men det räcker. Ja, vi ska spela in en julvideo där vi bakar, eller bakar, bygger pepparkakshus. Men den videon kommer ni få se sen. Men det är det vi ska göra nu. Här har ni en sneak peek. Alltså, det här kommer bli så fucking kul. Nej, men gud. Okej, julvideon är färdig, inspelad. Och det ser ut som en crime scene här. Alltså... Här har vi suttit, som ni kanske ser. Och här ser ni då våra pepparkakshus. Och vem som gjorde vilket och hur det såg ut när vi gjorde dem får ni helt enkelt se i videon.
Okej, klockan har hunnit bli 17 och vi har installerat oss i köket för att börja förbereda inför kvällens plockmat. Vi har ju nämligen som en liten tradition att göra fetaste plocktallriken till uppesittarkvällen. Hittills har vi hunnit göra det här fatet med löjromschips, typ bland det godaste jag vet. Och nu tänkte jag börja göra i ordning lite toast, typ, med burrata, körsbärstomater. Vi får se vad det blir. Mamma håller på att skära upp lite frukt. Och pappa har tagit ytterligare en fika-paus. Nej, men jag får kolla så att det är alla har någonstans att sitta. Det är inte för hårt. Du provligger i soffan, eller vadå? Ja, det funkar bra här. Ja, det funkar bra här. Ja, okej. Okay. Jag har i alla fall sköljt och skurit massa jordgubbar. Och tänkte nu slänga i lite Marabou. Okej, vi är nu samlade. William är här. Jennifer är här. Nu ska det poppas. Alexson. Tack. Varsågod. Okej, pappa har nu envisat sig att William och Jennifer ska få prova elstötarna som vi har provat tidigare idag. Men lugn. Nej, men ej. Välkommen till familjen, Jennifer. Men alltså, skojar du? Och jag och mamma står och gör en till portion med löjromschips för att vi har redan ätit upp den första. Nu börjar det. Det är skitont i händerna. Upp till 40. Vi körde 50 och byggde pepparkakshus. Men alltså, hur fan då? Ja, men är det du, därför det ser ut som ja, men vad ni tror du? Ni satt inte så här. Låt uppesittarkvällen börja! Vi har våran plockmat. Vi har våra bingolotter. Nu kör vi. Ja. Men nu har du druckit mitt. Men har du druckit så mycket? Sexa. Ja, det där är inte sjukt. Vad fan. Det går mer än två rader. Jag sitter och redigerar lite här mellan bingolottospelen. För att den här videon som jag och pappa spelade in idag skulle jag gärna vilja få upp idag. För att det känns ju lite meningslöst att publicera en video när vi bygger pepparkakshus. När julen är slut. Fattar ni? Kaffekoncept, året. Och så är det är också därför måste jag jobba lite nu. Men jag tycker bara att det är kul. Så att här sitter vi. Jennifer. Tight button, gentryck. Så en drop. God jul på er allesammans. Idag är det alltså tisdag den 24 december. Och det första jag gjorde när jag vaknade idag var att publicera videon som jag och pappa spelade in. Ni såg att jag började redigera den där vid uppesittarkvällen igår. Och när jag väl har börjat redigera så kan jag inte riktigt sluta. Så jag satt uppe med den videon till 05 i natt. Så jag ligger helt enkelt lite bak på sömn. Men vad är det om 100 år? Det är bara julafton en gång om året. Jag överlever. Och varför vi är uppe med tuppen är för att vi har bjudit in ena delen av släkten på en liten julfrukost. Och sen ikväll så är vi bortbjudna till andra delen av släkten på liksom julbord och hela den grejen. Men innan gästerna till frukosten kommer så tänkte jag ge familjen och Jennifer min lilla skämtpresent som jag har pratat om. Så häng med. Samling. Kom då. Kom se. Jag har ju inte riktigt hunnit slå in som ni kanske ser. Men det är ju insidan som räknas. Vill du öppna då? Ja, absolut. Oh, tack. Vet ni vad det är? Nej. Det är ju en wish. Det är ju en wish-påse.
Det är ju, vi får ju det gemensamma tröjor. Nej, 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 ta det lugnt. Öppna en utav dem, alla är samma. Ja! Och jag har ju självklart tänkt att det är det här vi ska äta frukost i. Är det en och samma storlek? Nej, det är olika. Jag har tänkt till. XL för dig och William. Men nu får du raka dig, William, så du blir fin. Men det är inte från Wish, det är från Pat Pat. Jag är så chockad att de kom fram. Hur lång tid tog det? Ja, men det var ja, 2 veckor. Ja. Nu hade jag nog bara 2 veckor. Frukosten är över och nu till det som vi alla har längtat efter. Det årliga jacuzzibadet. Vi är precis färdigbadade och färdigduschade. Och nu är det lite snabbbuckar för att klockan är 2:45. Det vill säga det är en kvart kvar till Kalle. Så nu ska vi dricka lite glögg och kolla Kalle med våra kusiner som har kommit över. Och sen när Kalle är över så ska vi alla bege oss till mormor och morfar. För där väntar julbord och paketöppning. Och här är då min lilla julaftons outfit. Det här setet kommer från Nelly. Jag kan länka det i beskrivningen så att ni alla kan hitta till det. Men nu blir det Kalle Anka! Okej hörni, medan vi har Kalle på här i bakgrunden så tänkte jag och William öppna paketen som jag fick från Janni. Från deras märke Senormal. Yes. Förhoppningsvis, oj, vilken stockholmska. Förhoppningsvis. Aj, så finns det någonting här i som William får användning av. Nej. Om inte så tar jag allting själv. Nu kanske ni tänker, hur kan ni göra det här mitt i Kalle? Men jag känner bara att vi har ju sett det förr, eller hur? Och jag vill se det igen. Wow. Och det är hur mycket som helst, William. Maten, grejer. Oh my god! Det tar jag aldrig stopp! Oh my god! Driver om! Det här är hälften. Jag är i chock. Tack snälla om ni mot förmodan skulle se det här. Herregud. Jag tror aldrig jag blir så här bortskämd hela mitt liv. Så himla bra tröja. Den här passar jag bra, ja. Det här är liksom smålde. Nej men alltså jag har fått så mycket snyggt. Jag är så tacksam. Men nu måste jag fortsätta det här julfirandet. Kalle börjar närma sig till slut. Och vi ska vidare till mormor och morfar. Men ni får givetvis hänga med. Jäklar! God jul! Last year I thought. Rond 1. Snapsen är nere. Rond 2. Finns det några snälla barn här? Ja, ja. God jul, pappa! Tack.
Älskar Lill! Hallå? Hej, du är där! Ferrari! Jag såg ut att han var lite i. Det står ingen namn på den här. Ja, det är till William. William! God jul! Från Linnan, då har jag. Det är rätt med. Och hörni, sen en liten extra bonus. Det här är en, alltså en julkalender jag har fått hem som är så här 24 luckor. Och då tänker jag att ni kan ju öppna och ta det ni vill ha ur den här. Nej! Har du fått en Apple Watch? Av William? Alltså de är ju så jävla fula, men vill du ha dem så absolut. Nu lär jag köpa en ny bil. Han sitter här och skakar för att han har fått en flygbiljett till Shanghai. Jennifer ska ta han och se Formel 1. Då får du användning av kläderna. Ja, det ska jag ha. Mina kläder som har fått av Lin. Perfekt ju. Hur snäll är du inte där, Lin? Visst? Så snäll. Och kan jag kolla på min jacka då? Men, ja, visst, jag kan ju spara. Nämen, Lin Ahlborg X Nickel! Alltså vänta, kolla den här bilden på mig och William. Har ni sett något muppigare? Nej, men gud. Game over. Boom. Round 3. Let me tell you. Not because my eyes are open, your words will keep bouncing away. And even if you're trying to hurt me, my skin's getting thicker each day. I don't know how you fall asleep at night, knowing that your words are hurtful. It's just not right. Not because my eyes are open, your words will keep bouncing away. Like a ricochet, like a ricochet, like a ricochet, like a ricochet. Okej, så från träning till bubbel. Är inte det en jävligt härlig balans? Ni är säkert bra trötta på mig nu, men jag tänkte att ni skulle få följa med mig runt lite grann idag också. Jag vet inte hur mycket det blir, men vi får se. Idag är det i alla fall juldagen, alltså onsdag den 25 december. Och i morse käkade vi frukost med Jennifer och William innan de drog för att fortsätta fira jul med Jennifers familj. Så efter de hade dragit så brände jag, mamma och pappa av ett träningspass. Sen var vi också förbi farmors grav och hälsade god jul. Men jag tycker inte riktigt att det hör hemma i en YouTube-video om jag ska vara ärlig. Hur som helst, klockan har hunnit bli 16.34. Därav att jag står i badrummet för att det är det enda stället som det fortfarande är lite ljus på. Men vi har faktiskt bjudit in till en liten juledagsmiddag. Så farfar och mormor och morfar står faktiskt här, och mamma och pappa då, står här utanför och käkar lite löjromchips och dricker lite bubbel. Och varför vi har bjudit hit dem så tidigt för middag är för att jag ska vidare på galej ikväll. Men först ska jag käka lite kräftor och skaldjur och dricka gott med de vuxna här hemma. Och sen ska jag vidare och möta upp mina tjejkompisar. Vi har nämligen blivit bjudna på en typ hemmafest. Förfest av en kille som heter Kristoffer. Så dit ska vi. Och sen är väl tanken att vi alla ska ut. Men vi får se. Jag ser mest bara fram emot att träffa alla mina tjejer här i Gävle. Så det är helt enkelt min plan för juldagen. Ni kanske vill se hur jag ser ut. Här är min klänning. Alltså hur snygg. Den här är från Nelly, tror jag. Om jag inte minns helt fel. Jag kan lägga den i beskrivningen om jag hittar den. Men alltså så fin puffärmar. Jag kommer dock inte chansa och ta med min nya kamera ut. För att det kan bara sluta dåligt, känner jag. Men jag har faktiskt med mig min gamla lilla kamera. Och den skulle ju faktiskt kunna få följa med ut. Nu när jag tänker efter. Vi kan köra så. Men jag vet inte hur mycket jag kommer få filmat. För att mitt fokus kommer ju vara på att vara närvarande. Eftersom jag inte har träffat alla jävla bo på länge. Men efter några shots brukar jag vara en jävel på att multitaska faktiskt. Vi får se hur det blir. Nu blir det mat och dryck här hemma först.